Karlsro, 1. mars. Här kommer hästarna 1.35 tempo. Först kommer Exclusive Zone som vi har hållit på att trimma i provlopp under vintern för att de ska slappna av och börjar slappna av nu inne på banan och årsdebuterar inom kort. Här kommer Armani Trott som var jättebra tvåa på V65 senast, laddar för nytt lopp inom kort. Här kommer Lyckliga Lotta som har vintertränat på ett bra vis och årsdebuterar om en månad. Här kommer Crazy Leg som var trea senast utan att riktigt vara som bäst, startar väl inom kort. Här kommer Nine Points Lucy som bara vintertränar på i fin stil och siktar väl på att starta i slutet på april. Här kommer Ukino Vivier som kom bort i ett konstigt lopp i Karlstad senast men ser fin ut så anmäls igen. Och här kommer Andromeda de Nord, treårsmär som börjar närma sig start.